Nu räcker det! Ge mig tjafs! Är det uppfattat? Någon som är törstig? Nu räcker det, pappa! Harper! Ah, är ni? Tänk här. Det är värdefull transport som inte flaggit idag. Värdefull transport. Hej! Kalle! Vi är inte färdiga nu. Vill du verkligen det här? Borgmästaren. Vad är min stad för att inte ta till min uppmärksamhet? Vem är fången? Rick McCoy. Rick McCoy! Har ni valt att dra hit Amerikas farligaste bandit? Jag har varken tid eller resurser för att ta emot honom än. Ingen fara. Det är bara över natt jag håller ett öga på. Ja, men du behöver en hel armé som håller ett öga på honom! Ja, jag har Mr. Cox. Gör ditt jobb som polis. Det är så sätt folk. Ja, klart. Det är på ett fängelse där. Jag tar det väldigt lugnt, sen. Jag har